Anna Hermione Hope Escola. Detta är din speciella dag då du officiellt får namnen din mamma och jag har valt åt dig. Vi älskar dig så mycket. Detta kommer bli en otrolig resa tillsammans och den börjar nu. Kom alltid ihåg, Mommy and Daddy loves you and we will always be there for you.